Bob Dylan känner ni ju till, va? Musiker. Han skrev en kristen kristen skiva för några år sedan. Eller många år sedan är det nu faktiskt. Och där står det så här, eller texten går så här: "You have to serve somebody. Maybe it's the devil or it could be the Lord, but you have to serve somebody." Och det där är ju ganska talande. Alltså, du måste tjäna någon. Antingen är det djävulen eller också är det Gud. Och det är de enda två krafterna i princip som är verksamma. Två vägar. Och en sann och en falsk. Och Bibeln säger ju att det finns två slags ok. Slavok eller Jesu ok. Slavok är alltid tvång. Och Jesu ok är alltid frihet. Och vi väljer ju själva vilka ok vi vill vara under. Och Jesus säger i Matteus 11, 28-30: om vi vill vara fria så ska vi komma till honom och ta på oss hans ok och lära oss något av honom. Och vad går den här läran ut på? Jo, en lärare vill ju alltid att hans elever ska bli förståndiga, va? Så det är där det går ut på. Att vi förstår. Att vi får vishet. Och det handlar alltid om att lära känna Gud. Vem är Gud? Vid den tiden sa Jesus, Matteus 11:25 och fortsättningsvis: "Jag prisar dig, Fader, du himlens och jordens Herre, för att du har dolt detta för de visa och kloka, men uppenbarat det för de små. Ja, Fader, det var ju din goda vilja. Allt har min Fader överlämnat åt mig, och ingen känner sonen utom Fadern. Inte heller känner någon Fadern utan sonen, och den som sonen vill uppenbara honom för." Lära oss vem Gud är, med andra ord. Och här säger Herren då att det finns en plats beredd för de små, dit de visa och kloka inte kan komma. Och det här är en plats som flödar från Jesus av ande och liv. Jesus säger något märkligt i Johannes 7, 33-36 till judarna. Man kan tycka ibland att Jesus talar emot sig själv, men det gör han givetvis inte. Han vet ju vad han ska säga, den stora läraren. Då står det så här: han säger att han ska gå bort, och dit han går, det kan inte de komma. Men de ska söka efter honom, och de ska inte finna honom. Men vad konstigt, i Matteus 7 så säger han ju att den som söker, han finner. Och där säger han att det finns en port och en väg som leder till livet. Och då förstår vi snart att det handlar om de små och de stora. Två vägarna igen, va? De små kommer ju givetvis att finna honom, det är ju det han säger då. Men de stora kommer ju alltid att välja den där vanliga vägen, va? Och Jesus, han talar om en andlig plats i honom, i hans tempel eller hus. Och Jesus säger att han är porten, och Jesus säger att han är vägen, och Jesus säger att han är livet, inspirationen och glädjen och allt det här, va? Och nu står Jesus och ropar på tempelplatsen. Nu ska vi se något väldigt starkt när jag börjar förstå vad han menar egentligen här. Ibland läser man på och så här: Jesus ropar och så vidare. Och sen börjar man tänka efter, vad är det egentligen han vill ha fram? Och när jag såg innebörden av det här så jublar jag innan mig. Tänk! För en jude var det ju så här att var man borta från Gud, så längtar man av hela sitt innersta. Om man vände sig mot det heliga templet, eller hur? Och så skulle man be då. Det gjorde en jude när han bad. Han vände sig mot templet. Och det står i Psalm 138:2: "Jag vill tillbe, vänd mot ditt heliga tempel och prisa ditt namn för din nåd och din sanning. Ty du har gjort ditt ord utöver allt vad ditt namn hade sagt oss." Psalm 5:8. Och så får man gå in i det här templet också. "Och ja, men jag får gå in i ditt hus eller tempel genom din nåd. Jag får tillbe i fruktan, vänd mot ditt heliga tempel. Herre, led mig genom din rättfärdighet för mina förföljares skull, och gör din väg jämn
för mig. Herren går före var jämna vägen. Ja, då kanske vi börjar förstå vad Jesus ropar. Han står ju på tempelplatsen. Så helst finns det två tempel helt plötsligt, va? Det finns ett stentempel och så finns det ju Davids hus, eller det nya templet. På den sista dagen, den största i högtiden, stod Jesus där och ropade: om någon törstar så kommer han till mig och dricke. Den som tror, egentligen står det, in i mig, ur hans innersta ska komma strömmar av levande vatten, som skriften säger. Här står han vid Jerusalems tempel och billigt talat ropar han att om någon längtar efter mig så vänder inte mot stentemplet. Eller hur? Utan vänder till mig istället. Och den som kommer in i mig genom tron och genom nåd, i honom ska jag själv manifestera mig. Genom sin död och sin uppståndelse bygger alltså Gud upp ett andligt tempel. Och vi kan ju kalla det här för Davids hus. Eller att vara i Kristus Jesus. Den plats av härlighet. Johannes 2:19. Jesus svarade: bryt ner detta tempel så ska jag resa upp det igen om 3 dagar. Judarna sa: i 46 år har man byggt på detta templet och du ska resa upp det på 3 dagar. Men det templet han talade om var hans kropp. När han hade uppstått från de döda, då kom hans lärjungar ihåg att han hade sagt det här. Och nu trodde de på skriften, ordet som Jesus hade sagt. År 70 kom romarna och förstörde templet av sten. Så nu hade ju judarna bara egentligen ett tempel, fast det hade de ju inte förstått ännu. Och det här templet, det kallas nu för Davids hus. Och David själv, så att säga den andliga David, är ju Messias. Hosea får profetera om en tid i slutet av denna tidsålder då Israel ska få upp ögonen och förstå att det är ju det här templet det handlar om. Hosea 3:4, jag älskar det här bibelstället för det är så fantastiskt. För det här håller på att hända nu. Ty under lång tid ska Israels barn bli utan kung och furste, utan offer och stoder och utan efod och husgudar. År 70, va? Templet förstördes. Israel sprides ut över hela världen. Sen skall Israels barn vända om och söka Herren sin Gud och David sin kung. Med fruktan ska de söka Herren och hans godhet i de sista dagarna. I den avslutande tiden skall alltså Israels barns ögon öppnas och de ska söka honom och de kommer att finna honom. Samma tempel och samma kropp som vi är, eller hur? Vi är ju samma. Och Paulus, han pratar om en frihet i det här huset, eller templet, Galaterbrev 5. Till denna frihet har Kristus gjort oss fria. Stå därför fasta i honom alltså. Och låt er inte på nytt tvingas in under slavoket. Och då förstår vi snart att det finns en motståndare som vill få ut oss ur nåden. Så att vi ska börja göra något som handlar om bokstav istället. Och då kommer vi alltså att förlora det här vattnet som flödar inom oss. Och i Galaterbrevet 5:4 så säger Paulus att om vi förlorar nåden, faller ut ur nåden, så blir Kristus utan effekt i oss. Vem är det som döper i anden? Jesus. Han slutar alltså manifestera sin helige ande i våra liv. Och det är inte undra på det står att vi ska vakta. Och i Filipperbrevet så står det ju att vi ska vakta på glädjen. Det är de här. Glädje i Herren. En säkerhetsvakt. Glädje i Herren. Det finns vatten. Men Herren har också visat mig och älvor i bön att det kommer en tid när många kommer att falla ur nåden.
Och detta kommer att kallas för det stora avfallet. Detta är en dom över Guds hus och det betyder avskiljning. Men till det yttre kommer det att se väldigt bra ut. Men ett tempel som förlorar sitt sken måste ersätta det med ett annat. Nu kommer talet om Guds rike eller himmelriket in. David Wilkerson skriver om detta i synen, sidan 66 i den här boken. Denna union blir bara andligt i namnet. Man kommer fritt använda Jesu namn. Men i verkligheten så är den både antikristlig och politisk i sin verksamhet. Man kommer att engagera sig djupt i socialt arbete. Väldiga välgörenhetsprojekt och filantropisk verksamhet. Dess ledare gör storordiga uttalanden om vikten att fylla alla människors behov. Rick Warren, Peace Plan, kan jag bara säga. Läs den. Man kallar folk till ett förnyat intresse för sociala problem. Men det här behöver ju inte vara fel. Eller hur? Det ser ju jättegott ut. Men det är bara det att varje ideell organisation som helst skulle kunna uppfylla det. För människans problem är synd. Och Gud har bara en lösning och kommer aldrig att ändra sig. Jesu Kristi kors är svaret för människan. Och flyttar man bort ögonen från korset så kan vi aldrig fylla någon människas behov. Så jag skriver Ikabod till överskrift. För det är nämligen så att i Bibeln så står det att Israels mönster är vårt mönster som har ändens tid in på oss. Så ska vi hitta det här också. Ja, det gör vi. Det finns en berättelse om en pojke som gjorde tjänst vid arken i Silo. Hans namn var Samuel och han betyder den som hör Gud. Den som hör Gud. Var det inte några som Jesus säger till den som hör vad anden säger? Samma sak va? Fast då är det ju Kristi församling, här är det förebilden. Den som hör Gud. Och Gud uppenbarar sig för honom strax innan lampan slocknade. Det tycker jag är ganska talande. Och så säger han så här. Att han har kungjort för honom att jag ska döma hans hus till evig tid på grund av den synd han kände till. Nämligen att hans söner drog förbannelse över det, över sig utan att han tillrättavisade dem. Hans söner begick nämligen otukt med kvinnor. Det är väl en härlig bild va? På sjökan. Andlig otukt finns det nya. Och andligen otukt det nya kallas för sjöka. Man gör sig ett med en sjöka alltså. Man blir ju ett med den man ligger med så att säga. Ser ni den bilden? Hur väl detta stämmer. Och då står det så här då. Och de äldre som hade kunnat stoppa detta lät det vara. Man lät det komma. Och jag ser att man har gjort exakt samma sätt på samma sätt idag. När allt av världen kom in i församlingen så slutade de äldre pastorerna att stå emot utan man släppte in det. Och titta hur det ser ut idag. Dom är på väg. Det här var exakt vad Elvor drömde. Du kan gå in på hennes dröm och läsa om Harmageddon. Då visar Herren exakt detta. Exakt. När världen var på väg in i församlingen så struntade de äldre pastorerna i. I början stod man emot det men sen var det bara öppna dörrar. Och nu har det nästan infiltrerat så mycket som finns. Världen har kommit in. Kolla mönstret, hur väl det stämmer detta. Sen blev det strid med filisterna. Filisterna kom ju från Egypten, alltså en bild på världen. Och Harmageddon förresten betyder platsen där man huggs av. Vad är det som huggs av? Avfall va? Man bryter alltså förbundet med Gud.
Man kommer ut ur Kristus. Och helt plötsligt så säger han så här i Jakobsbrevet då, för att gå in på nya. Ni trolösa, vet ni inte att vänskap med världen är fiendeskap mot Gud? Den som vill vara världens vän blir Guds fiende. Det är ju andligt det här, va? Det handlar inte om filisterna längre, utan det handlar om en princip. Egen styrka, egen kraft, egen makt. Allt det här är världen. Det grekiska ordet för vad som finns i världen är en frimodighet och en styrka och en kraft som är rotad i själen. Betyder det. Så står det lite senare. Gud står emot de högmodiga, men de ödmjuka ger han nåd. Gud kommer alltså att resa upp ett aktivt motstånd och strida mot de högmodiga. Och hur gjorde han förr? Det är alltså ett mönster på vad han kommer att göra idag. Jo, han använder alltid fienden som redskap. Och när man fick stryk av filisterna så samlas man igen. Och det är ju nästan som de här konferenserna, va? Varför liksom händer inget i Sverige? Nu samlas vi till konferens och man pumpar upp sig. Sen är det alltid någon sån här frimodig profet som dyker upp. Som säger att idag säger Herren och så vidare. Om ni går tillbaka och tittar på alla konferenser. Det hände ett smack! Landet är på väg mot total moralisk kollaps. Församlingen har tappat kraft. Och ändå säger man att det är väckelse. Och eld. Det är fel eld. En gång var jag på en sån här konferens med älvor. Och då dök det upp en sån här härlig trosprofet som profeterade. Då hade Herren visat oss att världen tog över hela församlingen. Men profeten profeterade att idag bär ni in Herrens härlighet i lägret. Det var ju väldigt konstigt, för Gud har ju sagt tvärtom. Det var ingen härlighet som kom in i lägret, det var världen. Det fanns inga murar, de hade rasat. Men profeten profeterade om en våldsam väckelse. Och en enorm enhet som skulle ske inom 3 månader. Jag har det här på band, jag kan spela upp det för det. Det vart splittring istället. När folket kom tillbaka till lägret sa de äldste i Israel. Varför har Herren idag slagit oss inför filisterna? Låt oss hämta Herrens förbundsark från Silo så att den är här mitt ibland oss och räddar oss från våra fienders hand. Folket sände män till Silo och de bar Herrens förbundsark därifrån. Elis båda söner, Hofni och Pinias, följde med Guds förbundsark. Då Herrens förbundsark kom in i lägret brast hela Israel ut i ett stort jubelrop så marken skakade. Ja, det har vi hört också i många konferenser. Man stampar på fienden och gapar och skriker, men det händer inget ändå. Varför då? Jo, nu föds en son av Pinias hustru som får namnet Ikabod. Ni vet, ibland gav man namn åt pojkar och flickor som föddes av en profetisk händelse. Och det här ordet betyder Herrens härlighet har lämnat Israel. För det man gjorde nu, det var att man tog auktoritet. Ser ni det? Man tog arken. Man kom i Jesu namn. Men man hade ingen uppbackning. Nu hade allt förvandlats till ett skal och invändigt fanns det inget liv. Herren hade lämnat Israel. Och då är det ju frågan då, hur ska vi få tillbaka härligheten från Gud? Jo, vad var det Eli skulle ha gjort men inte gjorde? Jo, han vaktade inte. Han vaktade inte. Han skulle ha sagt till. Han skulle ha sagt stopp och belägg. Och det är som Jesus säger. Den som har mina bud och vaktar på dem. Han är den som älskar mig. Och den som älskar mig. Han ska bli älskad av min far. Och jag ska älska honom. Och manifestera mig för honom. Eller givetvis för henne.
Det står att i första Korinthierbrevet 10 så står det om det här att Israels historia är en mönsterbild för oss som har ändens tid in på oss. Och nu har jag fått sett en sak som gör att när jag såg det här, Habakkuk sa, jag har sett och förstått budskapet och jag bävar. Och jag får lov att säga exakt samma sak. Jag bävar för vad som kommer att hända nu. Både Habakkuk och Jesaja får se syner som de ska skriva ner på en tavla så det blir tydligt för oss som har ändens tid in på oss. Vi börjar med Jesaja 30-31. Han får se Guds folk sluta förbund med Egypten utan att Guds ande är med. Vad är det? Det är ju andlig otukt, eller hur? Det står att de vill dra fram på hästar. Ja, egyptiska hästar. Världens kraft och vishet. De förlitas alltså på världen mer än Gud. Och detta är högmod, herre, enligt Guds ögon. Han skriver fortsättningsvis: men ni kommer inte att komma undan era förföljare. För jag kommer att resa upp ett motstånd mot er och de kommer att vara snabba. Ni kommer inte kunna fly undan. För motståndet jag reser upp mot er kommer att hinna ifatt er. Och det är alltid så att synden hinner alltid ifatt oss förr eller senare. Eller om den inte renas så görs upp, med andra ord. Och han erbjuder dem: vänd om! Men de vill inte. Han vill inte. Sen står det att Jesaja ska skriva upp det på en tavla. Jesaja 38. Och det märkliga är att om du kan något om hebreiska så står det att detta gäller nu och detta gäller även ändens tid. Så det är en parallell. Israels barn då kommer att sluta förbund med Egypten. Församlingen kommer att sluta förbund med världen. Det vet vi av uppenbarelseboken att det är sant. Och vad får då profeten Habakkuk se? Jo, han får i princip se exakt samma sak. Och då säger Herren att det ska också skrivas upp på en tavla. För det gäller både nu och det gäller till ändens tid. Habakkuk 2:1. Jag vill stå på min vaktpost och ställa mig i tornet. Jag vill spana för att se vad han ska tala till mig. Vilket svar jag ska få på min klagan. Ja, Herren svarar mig och sa: skriv upp den här synen och rista in den på skrivtavlor så att den lätt kan läsas. Ännu måste synen vänta på sin tid, men den skyndar mot sin fullbordan och ljuger inte. Om den dröjer, vänta på den, för den kommer helt visst och ska inte utebli. King James och hebreiskan har lite annan översättning och jag tror att den ligger närmare grundtexten. Så jag ska ta den och då blir det väldigt intressant. Man skulle kunna översätta det här: skriv upp den här synen så att den blir tydlig. Så att den som förstår budskapet ska kunna förstå och komma undan. Intressant, va? Kom undan vad? Säger inte Jesus där i Matteus 24: akta er för Herrens dag. Men ni lever ju i ljuset, säger Paulus. Och den här dagen kommer ju inte komma över er. Som en snara, va? Den här synen handlar om en bestämd tid. Den ska uppfyllas vid tidens slut och den kommer. När Gud upprepar samma ord två gånger, då är det helt visst att det kommer att ske. Det är därför Jesus säger: amen, amen, säger jag er. Helt visst, helt visst. Kommer ni ihåg vad i Jesaja 30 så står det att era förföljare ska vara snabba, står det där. Och vilka var förföljarna då? Och det var ju, det står det här att då var det ju kaldéerna eller babylonierna. Ska vi se här då. Se er omkring bland hedna folken, Habakkuk 1:5. Häpna eller bli totalt förvånade. Ty en gärning utför jag i era dagar som ni inte kommer att tro ens när man berättar den för er. Ty jag ska uppväcka babylonierna eller kaldéerna
det vilda och snabba folket som drar ut vida omkring på jorden för att ta besittning boplatser som inte är deras. De är fruktansvärda och hemska och de avgör själv vad som är lag och rätt. Deras hästar är snabbare än leoparder. Synd att han talar om samma sak. Jaha. Står det inte i uppenbarelseboken om mysteriet Babylon? Eller? Så det kommer att väckas igen, ja, precis. En spegelbild. Och här står det då. Bli mäkta förvånad. Jag skrattade när jag satt där. Jag tänkte, står det inte där när han får se mysteriet Babylon? När han får se kvinnan sitta? Skökan alltså. Den avfallna kristendomen. Sitta på vilddjuret. Då står det samma ord. Kom, ska jag visa dig domen över den stora skökan. Och när jag fick se detta blev jag mäkta förvånad. Ser ni att det är samma då? Samma, alltså. Och nu har vi ju ett Babylon igen. Det kallas för New World Order. Samma igen. Han kommer att upprätta ett rike på den här jorden. Och troligtvis så ser vi början på det här nu. Och man kallar ju det ofta för Guds rike. Nu ska ni lyssna i predikningarna över hela jorden också nu. Att helt plötsligt så har det förändras predikningarna. Nu pratar man om himmelriket, Guds rike. Fader vår är också väldigt populärt. Ska ni lägga märke till. Och sen goda gärningar också. För man har ju läst Rick Warrens Peace Plan. Och man kommer att gå förbund med Förenta Nationerna. Det är precis det som det kommer att bli. Men vem förstår det här? Eller hur? För en del kommer ju inte att förstå det även när det blir berättat för dem. När David, så här står det om som... Vi ska alltså komma undan när vi förstår det här. När vi förstår det här som jag berättar för er nu. Det är ju helt uppenbart vad som kommer hända. Då får vi en chans att komma undan. Och hur ska vi komma undan? Jo, vi ska ställa oss på vår plats i huset eller i tornet, va? Du och jag har en plats i Kristi kropp. Där ska vi förbli. Vi ska inte dra med nu när allt det här kommer att hända. För det kommer att hända. Du kan vara helt säker på att det kommer att hända. Sen kan du ha vilken lära du vill. Om eskatologi eller vad som helst. Det här kommer att hända. Det här kommer att hända. Det kan du vara alldeles säker på. Paulus, eller Apostlagärningarna 13, så står det så här. När David på sin tid hade tjänat Guds vilja insomnade han och blev lagd till vila hos sina fäder och såg förgängelsen. Men den som Gud uppväcker har inte sett förgängelsen. Alltså det templet då. Därför ska ni veta, mina kära bröder, att det är genom honom som syndernas förlåtelse predikas för er. Och att var och en som tror förklaras rättfärdig i honom. Det är ganska bra att vara i honom. Det är ingen som har sagt att det är en lätt resa hela vägen att vara i honom. Men det är en underbar plats. När han börjar manifestera sig och börjar leda oss. Ge oss glädje. Ge oss rättfärdighet. Och vittnar framförallt om att du är rättfärdig. För det kommer att bli ett krig i andens värld sen. Med åklagaren och så vidare också. Jag tror nämligen att det är ganska profetiskt. Det som händer i Israel. Där det står att era bröders åklagare är nedkastad. Jag läste en kommentar som skrev så här. Att era bröders åklagare är en titel som betyder att han går omkring för att försöka genomtränga och hugga med kniv. Förtal och lögner alltså. Förtal och lögner. Då är det rätt skönt att vara i tornet, va? Ha hans försvar. För han är vår försvarsadvokat. Han tar hand om dina tankar. Och så säger han, Paulus, samma ord. Se därför till att det som är sagt hos profeterna inte drabbar er. Ni föraktare, häpna och gå under.
Egentligen står det där: göm er eller gå under. Vart ska vi gömma oss? I Jesus! Eller hur? Han har ju nyss berättat om rättfärdigheten och allt det här. Ni högmodiga, göm er eller gå under. För en gärning uträttar jag i era dagar, en gärning som ni aldrig kommer att tro ens när man berättar den för er. Många kommer att avskarva när jag berättar det här nu. Man kommer att tro att man är fullständig dåre. Men det trodde man om profeterna på hans tid också. De hade sett någonting och de hade hela nationen emot sig. Han är hela nationen emot sig. Det finns alltså en plats som vi hänvisade till i honom. Och den platsen är Jesus Kristus. Lägg märke till att han säger: jag vill stå på min post. Jag vill stå i tornet. Frågan är vad vi väljer. Att ställa oss i Kristus och vaka på vad han säger. För han kommer att uppenbara exakt samma budskap som profeten fick se. Herren har visat oss flera gånger att om vi väljer att stå här, så kommer också han att ta hand om allt. Han har visat oss en väg, men han har visat oss att det kommer folk efter oss. Men vi kommer fram till olika anhalter och där är allt förberett. Det finns käk. Det finns en jämn väg. Halleluja. Frågan är om vi tycker det är värt det. Jag vet inte vad ni tycker, men härligheten från Gud är något jag inte vill förlora. För då är det kört. Det står att även om min far och min mor överger mig, tar Herren emot mig. Visa mig, Herre, din väg. Led mig på en jämn stig för mina förföljares skull. Och så kommer vi till Habakkuk igen då, kapitel 3 den här gången då. Kapitel 1 får han ju se detta. Och då står det att han har en börda. Det vet vi hur det är. Man har en börda, jag har haft inför det här mötet. En sån fruktansvärd börda. För jag vill egentligen inte säga det jag säger. Jag har ingen lust. Jag tycker det är hemskt. Men jag måste säga det här. För jag har sett det här. Det är som en eld ibland. Alltså det här vill man ju, man vill ju gärna hälla sirap så här, att alla ska tycka om en om man är så trevlig och allt. Men ser man någonting, måste man berätta det. Habakkuk, profeten, hade en börda, kapitel 1, för han ser ett motstånd resas upp. Han ser det laglösa, han ser avfallet, han ser allt det här. Och i kapitel 2 så väljer han sin plats. Och han får se en syn. Han får se Herren. Han får se att Gud kommer att ta hand om oss. Och i kapitel 3. Det här är ju underbart. Det är en underbar bön vi ska ha i våra hjärtan, vänner. Då står det så här. 3:2. Herre, jag har hört budskapet om dig och jag bävar. Egentligen står det: nu har jag förstått budskapet och bävar. Vilket? Dom är på väg, men hjälp finns. Men så blickar han emot Guds folk antagligen. Hur ska det nu gå med mina vänner? De som tror på Jesus. Och så ber han: Herre, låt ditt verk få liv igen i våra dagar. Låt det bli känt i vår tid. Och så: mitt i din vrede, Herre, må du tänka på att förbarma dig. Förbarma dig. Det finns hopp. Mitt i vreden kommer, där det kanske ser så tufft och hårt ut, så finns Guds nåd tillgänglig. Guds förbarmande. Och det står ju det att han ska förbarma sig över alla, står det om det när det gäller Israel. Han ska förbarma sig över alla. Men det underbaraste är när vi går till Zakaria. Och vi får se vad Gud har tänkt. Då får vi se en menora. Och så får vi ett budskap.
Inte genom någon människas kraft eller styrka skall det ske. Nej. De får sätta sig på vilddjuret. De som vill det. Men vi, alltså det verk som han ska förnya, va? Så säger han att Zerubabel har lagt grunden till denna stad, eller till detta bygge, va? Templet. Och han, ni fattar väl att det är Jesus som det här är en bild på. Han ska också fullborda det. Här tror jag är den här bilden på det här verket som ska få liv igen. Mitt i domedagar, svårigheter och allt vad som komma skall, så kommer det framför Guds folk och dyka upp en massa berg. Och detta är Herrens budskap till dig som vill gå den här vägen. Att vilket berg det än är som reser sig upp framför dina fötter, skall det ändå förvandlas till jämn mark. Inte på grund av din väldiga uppumpade tro, utan för att Herren är trofast. Förstår du? Han ska göra det. Det är underbart. Underbart. Så frågan är ju då, vill vi vara med? Och när vi går fram till nattvardsbordet sen, så är det faktiskt så att när vi tar emot brödet och när vi tar emot vinet, så står det så här att det är en åminnelse om vad Herren har gjort för oss. Ja, vad har han gjort? Ja, han har upprättat ett nytt tempel. Du kan inte se det med dina bokstavliga ögon, men du kan gå in genom tro och genom nåd. Och när du går in i honom, då kommer han in i dig och börjar manifestera en kraft som du knappt trodde var möjlig. Så varje gång vi går fram till nattvarden, så tänk dig att du kommer fram till ett altare. Där lägger du ner din kraft. Och så får du ta emot Jesu kraft. Och förstånd som långt övergår vårat. Lösningar på problem. Kraft som flyttar berg. Inre helande. Gemenskapsupprättelser, för det står att du ska få frid. Så saker och ting som har varit splittrad, finns enhet att få genom tron. Så vi är välkomna sen. Så jag ber bara här. Tack och lov att du ska hela och reparera ditt verk, Jesus. Allt som har blivit skadat, sårat, det ska du hela, Jesus. Det handlar om relationer, vänner. Alltså, vi har inte tid att hålla på och tjafsa. Vi måste titta på Jesus. Nu menar jag vanligt sån här tjafs. Vi ska bli ett i sinne, står det också. Jesus, jag ber dig, Herre, om ett helande idag i våra relationer, Gud. Och jag ber dig, Herre, att vi ska få lägga ner våra liv i ditt altare, Herre, och ta upp din kraft, ta upp din klädnad, Jesus. Och du ska gå med oss, Jesus. Du ska vara den som leder oss. Och du ska vara den som råder över oss också. För du är Herre. I Jesu namn. Amen.